När Jada och hennes man Conrad gifte sig strax efter jul 1929, bosatte de sig i Lövhöjden en liten by i Väsesocken mellan Karlstad och Kristinehamn. Conrad var född 1895 i Jonstorp i Skåne, men hans familj bodde senare i Bräcke i Vässigebro sedan i Hermanstorp i Ljungby. Jada som föddes 1907 kom från Ettarp, och efter 15 år som gifta 1944 gick flyttlasse till Halland och Gerdas barndomshem Ettarp. Gerdas föräldrar Therese och Anders Bengtsson som ligger begravda ett par stenar bort och som drivit gården flyttade till Lugnet i Vinberg. Ettarps stora och rymliga hus var byggt omkring år 1900 och var vid inflytningen väldigt omodern och när det renoverades 1946-47 installerades centralvärme, varmvatten, toaletter, badrum och aga i köket vilket underlättade för den stora familjen som hade sex barn. Konrad insjuknade och dog 1952 och Jada blev enka endast 45 år gammal med alla barnen och en gård att sköta. Gården drevs vidare med hjälp av de barn som fortfarande bodde hemma och 1964 tog två söner över. Gerda bodde sedan på lite olika håll i socknen, bland annat i Alpsöks skola. Det berättas att hon gärna åkte för att hälsa på barn och barnbarn men även fann stort nöje i kortspel och alfabet. De sista åren bodde hon på Floragården i Falkenberg. Gerda avled 1988.